Tja brorsa. Hallå allar. Fan vilken dag vi kommer ha. Ja det är sjukt. Nu är det så här, nu är vi utanför Gotia Towers. Vi vill testa, vad kan man göra i den lyxigaste sviten i hela Göteborg? Och det är ju Upper House. Vad kan man göra där? Vad får man för extra service? Och så ska vi även ha en gamingkväll. Gamingkväll? Ja det är så dumt. Det är en mulen dag i Göteborg, det är ju perfekt för lite gaming. Ja men du vet, Jonas har ju barn, jag och Kalle, vi har ju flickvän. Det är ju bara här vi kan gamea. Så det kommer bli en riktigt skön kväll. Det blåser lite, vi går in. Ja det blåser. Ja. Vi får gå runt här. Du är så nära mig nu, du har sån vidvinkel såhär. Du är liksom där. Det är nyligen. Men fan, vi går upp och kollar på rummet först. Och ja. Sen kollar vi vad man kan göra. Och sen blir det en god gamingkväll med lite spa. Högst upp. Jävlar kör vi. Jag kan ju säga så här att mina kompisar, familj och Frida framförallt. Alltså dina riktiga kompisar. Ni får inte säga så. Jag har aldrig sagt det. Sluta nu. Har du velat göra med sina vänner någon gång? Med sina riktiga vänner tror jag. Kolla vilken det här är. Det är så fint. Ja men vänta alltså. Lite, det är så gör du på Liseberg? Nej men vad i helvete. Det är ett litet i varje berg. Vi har ju tagit med oss tv-spel för att se en natt. Ett Playstation i varje väg är det. Jävla grej. Men annars så är det ert. Tack. Ha en trevlig sesson. Tack så mycket. Oh yeah. Kolla, fan vi ska lana! Här ska vi lana! Alltså vad är det för jävla svit? Kolla utsikten här! Det är två våningar! Hela jävla Göteborg! Herregud! Åh herregud! Fan vad nice! Kolla här vet du! Oj oj oj! Där ska du och jag! Det ska vi verkligen göra! Vad är det, choklad? Minibar och allting ingår! Ingår minibar? Allt ingår, det sa du igår. Va? Det sa du igår. Har du sagt det så är det så? Har jag sagt det? Det måste vi kolla, jag har ingen aning. Det här är ju typ fetare dubbelby. Ja det är fan det. Åh jävlar! Här har vi en LAN-station! Vi bara lana. Och det här är alltså ditt andra rum. Kolla kör. Men skämtar ni? Oh, vad fett alltså! Vi kan lana hur mycket som helst. Jävlar. Det här är det man kunde köpa till. Det här är egentligen ett enskilt rum ju. Så att här egentligen, det här är en gång till detta rummet. Så aha, det här rummet jävlar. Blir som ett extra rum. Ja, då blir det ju att de är ihop liksom. Ja, det blir det. Tänk att ha typ lägenhet så här. Och bo så här, ja. Ja, herregud ja. Och jag ryser när jag kollar så här. Jag höjder. Är det rätt? Men fan, Monkey 47 här. Det är jättebra gin. Får vi ta dem? Nej. Det ingår fan inte. Det är ju fan 165 spänn för en sån. Fan vad jag verkar snål nu. Men det här ingår ju inte. Vi har ändå betalat. Ordinarie pris är ju 31 000 för det här rummet. Ring en och fråga om minibaren ingår nu. Det är ju sånt vi ska ta reda på. Du, vet du vad som är kul? Jag fick ett VIP-nummer. Det ingår. Som man kopplas förbi växeln. Va? Så jag får ringa till dem. Ja. Du kan ta den telefonen där som är där. Och så ringer du henne och säger. Du, jag bara undrar. Ingår minibaren? För ginnet där borta, det ser vi nu. Det ingick inte. Det stod en prislista där. Det var det ditt rum. Bra! VIP-numret är nice. Men vad fan? 1, 2, 3. Det är ingen abonnent. Det var lite konstigt va? Jävligt konstigt. Ja det var jävligt konstigt. Det är fan kampanj. Det var lite bad ju. Charles Heisek. Varmt välkomna till Upper House. Tveka inte med att höra av er om det finns något vi kan stå till tjänst med för att bidra till en minnesvärd vistelse. Vi önskar er en trevlig dag samt vistelse. Det ringer! Det här uppe, svara. Minibaren ingår inte, men vi kanske kan göra någon slags förhandling när ni har skickat ut där. Ja, okej. Okay, ja, men det är jättebra. Ja. Okej, okay, vi förhandlar då. Alltså. Ja, okej, okay, men då kan vi säga så här. Minibar ingår inte, men det är förhandlingsbart. Men minibar, okej. Okay, vad är det som ingår? Spa och frukost. Nu är det frukosten och champagne va? Eller vad säger jag, frukten? Alltså det som är mest häftigt, det är väldigt spat. Alltså det är ju en pool ut från 20 våningen eller 20. Utsikten är ju sjuk. Ja, och utsikten. Den ingår. Den ingår, ja. Du sa ju bara att du skulle sluta fisa. Ja just det, ja, du får klippa bort det. Ses vi bort det? Alla jävla fisa. Jag får inte fisa där, för du sas. Då ska vi bada. Det blir fett, alltså vi snackar 30 våningar pool. Det är läskigt alltså. Kommer du våga bada där? Du är ju jättehöjd. Ja, men jag får bada min gadda bara. Ja, men du vet inte det här. Jag ska inte ni bada. Jo, vi är hit. Ja, vi ser. Jag får bada hit. Vad får du bada? Ja, vi bara Lucke. För att jag har ju gaddat bollarna. Nej. Kom nu, nu går vi äta. Tänk fyra sablar ute i den bolen. Nej, det där tycker jag är jätte... pirrar i mina ben alltså. Oh, jävlar. Ha det gött. Nej, vi ses. Nej! Nej! Vad fan är det här? Nej, det här gillar inte jag. Jävlar! Tror du man dör när man är där på? Spindor. Ja, men sluta. Jag är stenhård. Oj. Men tjena, välkommen till min skit.
Vi gör inget sånt. Nej. Häng med in. Bra. Kolla här. Här inne har vi master bedroom i... Fan, gick jag förrätt på nu? Kom in där en gång till. Nej, men kör. Vem är jag? Här inne är master bedroom. Du har en 40... Lär mig kort. Är det du som har eller, ja, dratt in det här? Jag var tvungen. Är det ditt rum nu då? Nej, men. 5 tv-apparater i det här. Och det känner jag, om vi ska gamea ikväll som vi har sagt, så är det ganska väsentligt. Vadå om? Vi ska spela! Ja, jag har sagt det! Sluta tjata! Här inne har vi badrummet till master bedroom. Vi har en riktigt fin pool här med kanske inte den bästa utsikten just här, men om man kollar ut över horisonten så kommer det bli riktigt nice. Och här tänker jag att här borde vi ju ta ett bad i natt, ett glas bubbel och bara titta på stan när allt lyser upp. Nål och tråd. En sån här dusch hade jag velat ha hemma. Alltså en stor jävla dusch. Jag har ju typ en halv kvadratmeter nu liksom. Det är gött att kunna vara fler i duschen. Speciellt nu ikväll. Fan, varför sa jag så? Och här inne är toaletten. Jävla massa handdukar, det var lite konstigt. Här inne har vi även en walk-in closet. Och det är ju faktiskt jävligt nice för de som ska bo lite längre här. Påminner lite om sviten vi hade i Barcelona, var det typ en liknande walk-in closet. Ja, men ni får visa här ute, jag är klar. Jag kan ta över. Välkomna ut i allrummet. Här håller jag till. Här, en schysst divansoffa där man kan sitta och blicka ut över Ullevi. Du kan dricka bubbel, käka frukt, dricka vatten, kolla på tv eller som vi ska göra. Här är en gamingstation. Lite schyssta böcker. Boken om bokmässan. Här har vi en minibar, fullsmetad med grejer som inte ingår, men man kan förhandla om man vill. Varför funkar inte den? Häng med ner på nedervåningen. Här är en spiraltrappa från 2016 ungefär. En till allrum. Här har de satsat lite mer på färgerna. Så om man är på dåligt humör, ja, då sitter man här nere och gamar. Är man på dåligt humör? Eller tvärtom, är man bra humör? Bra humör? Ja, men där uppe. Det här är också en ganska fet station att sitta i. Där, kolla den gamingfåtöljen. Har du introducerat köket än? Nej. Det är fett som fan alltså. Oh, vi kommer dit då. Här är ett bord så vi kan köra middag för 6 personer. Det är om man har gäster, så man får bara sova 2 här. Men har man gäster över, då kan man sitta 6 pers vid bordet och käka... Då kan man 6 där. Ja. Vet du vad man kan göra här om man vill? Man kan beställa hit en räksmörgås från Heaven 23 som är där borta. Göteborgs bästa räkmacka. Marmor, bänkskiva. Och kolla, det är ju riktigt en espresso man. Ska vi testa? Det borde vi fan göra. Vi gör det nu. Look at it. Det här är ju det anslutande rummet, så det ingår ju inte i själva sviten. Utan det här är ju som ett helt standardrum. Vad tycker du, Edwin? Jag tycker det är asnice. Det är asnice, men jag är lite kluven bara. För jag jämför mycket med W i Barcelona. Det är inte långt ifrån prismässigt. Ja, så sett. Prismässigt är det ju... Ja. Ja, så det här är ju drömrum, självklart. Men jag tänker bara... Det är kaffe här borta! Det är kaffe här borta! Luktar lodjur. Jag har inte med mig kalsonger och sockar. Kan jag ringa ner och be att de går och köper det? Det ingår ju såklart inte, men får man den möjligheten? Jag tänkte bara höra lite angående vad är det som ingår utöver frukost, spa och själva rummet? Finns det någonting så här man kan göra eller något extra? När man bor här så är det ju självklart tillgång till spaet så länge man är här, alltså tills man har checkat ut. Det gäller fria yogaklasser som kostar väldigt mycket i vanliga fall. Ja, det är jättebra. Fri tillgång till fri yoga, fri gym och fritt spa. Och sen är det ju våran härliga frukost då som ingår också. Om det har varit så här, om jag skulle behöva någonting ute på stan, ja men jag vet inte om jag skulle köpa, nej men om jag behövde nya sockar eller någonting. Ja. Finns det en sån liksom tjänst man kan hyra via er? Ja, så här är det självklart, vi har ju konsumentservice här. Just nu i coronatid så är vi kanske inte jättebemannade för allt det här. Nej. Men självklart är det så att vi har hjälp av vår gästservice nere på lobbyplan. Så är det någonting som ni önskar så gör vi allt vad vi kan för att självklart försöka fixa det. Men är det här någonting som liksom ett standardrum får service på också? Ja, självklart. Alla gäster som
kommer och bor här, ja. I den mån vi kan, självklart, så okay. Gör vi det. Bra. Men det var ingen lista du hade nu? Nej. Men tack så jättemycket för infon i alla fall. Sorry om jag är helt borta eller lite vimsig. Men det är alltså grejer som ingår för alla då. Mm. Så det var inget speciellt för det här. Nej, det var inget specifikt för just det här rummet. Det man betalar pengar för är ju rummet. Ja. Kan man säga. Ja, men då fan, då gör vi det bästa utav rummet. Vi kopplar upp våra PlayStation bara till TV och så kör vi. Kör vi LAN? Ja, fram tills vi ska på spa. Det är ju dröm ju. Ja. Tänk att ha sånt här fett rum och LAN. Nej. Till spat, ja. Åh, oh, jävlar. Ja, det är självklart. Åh, jag köpte bladd. Alltså det här är sjukt. Det här är asnice. Det är så jävla nice, ja. Det kan inte bli bättre än så här. Jo, det kan det. Att du får 15 kills på typ 2 sack. Vilket jävla rum. Och så går man upp här. Är det cash? Ja. Men varför har vi det? Jaha, vi har rätt för att det skuggar skärmen, va? Ja, för det är mysigt. Ja, det är mysigt. Ja. Och här är displayen. Ja, men titta. Fan, inte så jävla dumt med hotell. Jag hoppar in i huset. Spring istället, spring, de är bakom dig. Spring. Ja, men vi sätter på ett bakklass och då åker vi och spara. Ja, det kör vi. Jävlar, vilket lifehack. Vad gjorde du? Vilket lifehack. För att inte dra ut så att PlayStation-net ska kopplas ur så gjorde jag så här. Jag körde nedan. Och så upp så. Inget dör. Och det är kortet. Det är 2,5 år på Chalmers. Har inte varit till spillor direkt. Nej, Kalle har gjort detta till. Jag har tagit bort. Ja, får jag se hur det ser ut? Jag gjorde det igår, så nu är det ju ännu mörkare än vad det är från början. No regrets. Men du, hur många gånger har du gjort det? No regrets. 5. Det tar tid alltså. 8 gånger ska jag. Och sen är det helt borta. Jag ska lösa den här nästa vecka. Jag måste bara läka först. Mm. Ja. Vi har faktiskt en torv, eller en ångbastu med olika doppel. Det var så mycket större än vad jag trodde. Ja, ja. Jag trodde typ det var hål i huvudet. Jävlar, men jäkla vad nice. Oj. Kolla vilken bastu. Herregud, jag skämtade. Vad är det för temperatur i utepoolen? Det är 38 grader. Åh, oh, herregud. Titta. Oh, jävlar. Oj. Det är rätt ner. Jäklar, kolla. Oh. Alltså på riktigt. Kom hit. Det här är helt fantastiskt. Oh. Man kan sitta här. Men du, alltså ärligt talat, tänk om man hade haft en lägenhet så här. Nej, fy fan, det är drömmen alltså. Ha lägenhet så här, ja. Ja. Kök där borta i hörnet. Jag tror att vi måste jobba. Men grabbar, lite till. Grejen är, om de stänger av bubblorna så ser man ner. Det är en man som inte upp. Hur går det, Kalle? Jag har tatueringarna, ja. Vill du jobba, eller? Nej, det ska du inte göra. Oj, folk kommer reagera på hur fula fötter ni har. Det är Hallgus Hallgus, skärp er alla jävla tippare. Oj, kolla! Det är så sjukt, va? Ja, kolla, ser du bilen där nere? Säg att glaset spricker och ni ser att vatten börjar sippra ner. Då simmar jag bara för vatten, det kommer stanna. Hade det varit kod så hade man lätt varit där uppe med snipers nu. Nej, vi har suttit här för det är så jävla sämst på kortet. Ja, vi dör ju bara. Du går och lägger dig. Väger 85 kilo. Sen åkte du upp. Väger 82. Det är någon som har huggit av armen. Ja, det kan svinna de kilosarna från jorden, den frågan. Så vad? Hur mycket vägen jorden på den? Hur mycket vägen på kallen? Kod! Fan, vad gör det? Man har ju gått bara lite gött, va? Vi måste ju kolla resten av spaden. Ja, fan vad skönt de här. Ja, här ska man ju vara en hel fall jätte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 jätt
Jag måste också göra det. Jävla kallt på det. Jag måste också göra det. Har du det? Ja. Ja. Ja, vad jävlar vad det är med alla skinkorna. Jag fattar ni vilken jävla muskel man får på det här gymmet eller? Men det var ju den som spolade ner. Gamingfinnan. Fan, nu har vi testat allt vi kan testa egentligen. Så nu, det enda vi inte har testat på riktigt, det är att gamea. Vi ska lana. Ja. Och imorgon är det en god frukost som vi tar hit till rummet. Men vi kan ju säga så här, kolla fint nu, det börjar bli mörkt. Ja.
Det är nu på kvällen det är som absolut. Nu är det magiskt alltså. Tänk att bo så här. Nu gör vi det natt, men tänk att bo så här. Vet du vad? Jag tycker fan ändå att det här känns. Jag har godare känsla här än på W. Du vet, med spaet här och där fanns det ju. Vi gick ju ner till spaet, det var ju fan stängt nu var det. Ja, men kolla här nu. Kolla ut. Jag älskar Göteborg. Det blir grönt också. Och Växjö. Ja. Växjö är nice. Ja, ni har väl båda två släkt där? Ja, uppvuxna. Skål för Växjö då. Skål för Växjö. Nej, nej! Kolla, ser ni där nere? Det var där vi hoppade ifrån tian. Ja. Ja, vad är det för proffsnivå på Rocket League? Ta bort jävla Rocket League. Ja, nej, sluta nu. Ja. Du borde öva mer på koll. Kalle, får du med och faska ner? Ja. Jag går andra hållet, stå kvar där och skjut mot henne, så tar jag bakifrån. Du tar alltså uppe i den containern där. Ska jag få snipa den eller? Ja, gå från det hållet och skjut mot henne. Ah, här är jag! Fuck! Jag får bort hans armor. Jag räddar dem. Jag fick han. Yes, bra är du! Bra är du! Gött är det! Vet du vad det bästa är? Jag har det på film också. Fan vad bra är du. Vänta, vi kan ha någon kvar. Det var Eddie! Inte, det var han räddar upp rundan. Fick du 10 wipeout, Eddie? Ja, ja, simla fast. Jävlar! Fan vad gott! Kolla på. Ja, nu har vi cash, Eddie. Nej, där borta. Är det några stycken? En sprängare. Lukas, sätter vi felet och köper tillbaka er. Ja, ska du köpa tillbaka mig? Sätt det fort som fan. Jag ska köpa tillbaka mig. Vi har en fantastisk utsikt. Och det man kan göra på ett sånt här fint hotell, det är ju att spela. Det är ju helt perfekt i coronatider. Nu är klockan faktiskt 2 PM. Vi har suttit här och kört på som fan. Bättre blir vi inte, men det blir kul. Fruktansvärt nördigt. Den som dör först, så säger alla andra bara, men jag köper tillbaka dig. Jag skyddar dig för mitt liv. Ni som köper tillbaka oss. De köper någon annan bra skit för dig, typ ett nytt vapen eller sådär. Skit fullständigt till oss. Nej, jag behövde den. Får inte vi spela. Vi är så trött. Au. Hade de köpt tillbaka mig. Ja, då var det skillnad. Se små då. Godnatt. God morgon. Hallå. Kolla hur det ser ut. Det var LAN och sen var det LAN. Vi måste bara acceptera det bara. Du vet du vart vi äter det här eller? Skit i det, sätt igång ett game. Nu är det absolut sista vi ska göra och det är att fixa en fet jävla frukost. Ja. För de här har stans bästa frukost. Och du såg gott där du vill. Jag såg som en stock. Du är jättetrött. Ja. Filma dig själv. Nej. Jag är också trött som fan alltså. Jag är helt sprängd alltså. Ja? Jag är helt sprängd. Ja, jag med. Det var så jävla gott att sova lite till. Alla är helt... Alltså vi gick ju la oss... Nej men typ 3:30 skulle jag gissa att vi somnade. Ja. Oh. Men jag somnade så här snabbt. Ja, men det känns inte som att jag sovit någonting. Nej. Jo, det... Jag är fan pigg alltså. Ja, det verkar det. Kommer du ihåg att de knackade på dörren för vi skrek för mycket? Vi bara... Edwin, vad ska vi göra? Ja, men ta två på den också då. Ska vi ha två rågbröd? Ägg, du vill inte ha flasksida? Flasksida? Nej. Ägg vill gärna någonting, har det fisk med ägg? Ja, jag har fixat ägg också. Hårdkokt. Ja, jag ser. Klar det? Ja, finns det kaviar? Det står ont. Fuck. Nej. Det ser jävla... Här ligger vi i. Ja, men jag är lånat. Och kom igen, kolla här då. Åh, jävlar! Nej men! Oj, helvete vad frukost! Oh shit. Är du allergisk mot den? Ja. Det här är bättre än dubbelväg. Då vill man ha den här, så de här är goda. Säkert. Ta lite smörbröd, ta lite smörbröd. I can be the one. Ska vi ha ett betyg då eller? 9 av 10. Varför inte 10? För att det inte är en terrass. 9 av 10, alltså jag tycker det har varit helt jävla underbart. Kan vara lite partisk för att man har gamat. Helheten betyder... Men man får ju tänka, är det värt 30 000? Jag tänker så här, hade man haft sjukt mycket pengar och att, alltså hade man varit, vad heter det, ekonomiskt oberoende typ. Då hade det varit jävligt nice. Men så här för, alltså 30 000, jag hade aldrig gjort det men, igen liksom. Nej, man måste ha mycket pengar om man ska göra det. 30 000, det är alldeles för dyrt. Man hade inte gjort det igen, nej. Man hade så jävla nice varit det. Fortfarande det här är mycket bättre än W. Du gör det? Ja, det alltså jag. Det där är ett bra betyg. För det här spåret är mycket nice. Bättre än W. Ja. Då är det typ, då är det 9 av 10 det får. Ja, och det, det är det, ja men det är fan spart alltså. Det som saknas sista, det är ju i så fall en uteplats och... Ja, men, det är det. Ja,
I det här rummet, ja. Och kanske någonting lite galet, liksom. Som på Vedar, de hade fotbollsspel och grejer så här. Ja, eller köttförbordet. Ja, då hade det fått tid. Men om jag spiller ut något på golvet, då blir det galet. Ingår det här? Mm. Eller får vi förhandla om det? Tack för att ni tittade, i alla fall. Vad gör vi outro nu? Ja. Tack för att ni tittade. Tack för att ni tittade. Tack för att ni tittade. Vi älskar det. Här är en falukorv. En falukorv? Ta den. Tack så mycket. Ät den nu. Okay. En frukost.